Jag heter Katja. Jag jobbar inom IT på Vattenfall. Det mest spännande med att jobba på Vattenfall är att det är ett stort bolag och vi är verkligen med att påverka samhällsutvecklingen med alla de sakerna som vi gör. Anledningen till att vi jobbar med IT på Vattenfall är att vi har en enormt stor bredd, hundratals projekt varje år som vi driver. Allt från djupa tekniska projekt till mer kundnära projekt och implementationer. Fantastisk bredd och fantastiska kollegor som vi gör det här tillsammans med. Jag tycker att vi tittar mycket på vad vi kallar work-life balance. Det är viktigt att du både har roligt på jobbet och känner dig utmanad, men också att det finns energi kvar när du går hem. I mitt jobb så drivs jag väldigt mycket av att få vara tillsammans med människor, se hur de växer, se hur de mår bra, hur de har roligt på jobbet. Det är ju en enorm tillfredsställelse för mig.